Om du relativt snabbt och enkelt vill ändra storlek på flera bilder som du har på din hårddisk så kan du använda dig av sajten bulkresizephotos.com. Där kan du antingen dra in bilderna in i den här rutan eller så kan du klicka på Choose Images för att välja vilka filer du vill ha från din hårddisk. Och då kan man hålla ner kontrollknappen och markera några stycken så här. Du kan också hålla ner kontroll och trycka A så markeras alla bilder i den mappen du befinner dig i. Eller så kan du välja från och till i listan med att hålla ner Shift. Så du kan välja lite olika där. Jag väljer att ta alla bilder och sen klickar jag på öppna. Och sen så kan man då välja här i sidan hur man vill ändra storleken på dessa bilder. Det första valet är om man vill ändra procent av originalstorlek. Till exempel 50% i det här fallet. Där kan du själv skriva in ett värde. Du kan välja den här longest side. Det innebär att den passar bra till både stående och liggande bilder. För då tar den längsta sidan och anpassar den till en viss längd här i pixlar. Men jag vill använda width, alltså bredden. Och jag vill att alla mina bilder ska ha samma bredd. Oavsett om de är liggande eller stående. Så jag går in och väljer width. Och sen så vill jag att de ska vara 400 pixlar. Och det som är bra är här i den här listan är att du ser vilka storlekar som finns på bilderna nu och vad som kommer att hända efter att vi kör denna. Och den första siffran här är bredden och den andra är höjden. Det här tycker jag ser bra ut, så jag klickar på Start Resizing. Och vad den gör nu är att den laddar faktiskt inte upp filerna till sajten. Det kan vara bra att veta, utan den använder sig av ett så kallat JavaScript som körs i din dator och som tar hand om bilderna och gör om dem. Och sen vill den då spara ner de här bilderna i en zip-fil. Och för att jag ska veta vad den här zip-filen är för någonting så döper jag om den till nya bilder. Bredd 400. Trycker på spara. Och här när den har laddats ner så kan jag då klicka här och trycka på visa mapp. Det ser ni inte när jag gör här, men då kommer jag upp och kan titta på mappen. Så här ligger mina gamla bilder och här är en zip-fil med mina nya. Och beroende på vad ni har för installation av zip i er dator så ser det lite olika ut. Men man kan alltid dubbelklicka på en zip-fil, för det mesta i alla fall, för att titta på bilderna. Jag ska högerklicka och gå in här på 7-Zip och packa upp till nya bilder. Det är den här som gör en mapp också. För jag vill ha den i en egen mapp. Efter det kan jag ta bort min zip-fil. Och så kan jag gå in i den här mappen som har skapats. Och där ligger då mina bilder med storlek 400 i bredd i det här fallet. Den här ikonen är bara en genväg till bulk resize.